Hej, jag heter Matilda Cresso och jag läser masterprogrammet inom hydrologi på institutionen för naturgeografi. Jag gjorde en så kallad minor field study. Var iväg 2 månader i Colombia. Tanken var att jag skulle åka på den här fältstudien ihop med en kompis. Men sen så fick hon lite andra planer och det slutade med att jag åkte själv. Vad var häftigast med hela den här upplevelsen att få åka dit? Det var nog att känna att jag faktiskt klarade av det och att jag kunde åka på en sån här grej helt själv. Jag studerade så kallade páramos som är ekosystem uppe i bergen i Anderna utanför Bogotá. Så att jag hade kontakt med ett universitet i Bogotá som hjälpte mig att anordna exkursioner upp till mitt studieområde. Det var extremt spännande. Det var såna fantastiska miljöer och det var nog det som var det häftigaste med hela resan, just naturupplevelserna och alla nya människor som jag lärde känna under tiden. Det är en sån otrolig kulturkrock och på många sätt och vis. Vissa delar är precis som här i Sverige, men andra delar är totalt annorlunda. Jag kunde prata lite spanska innan jag åkte, men mitt ordförråd har definitivt utvecklats. Jag var iväg på en kurs som Sida anordnade innan förberedelse inför MFS. Jag fick även en hel del hjälp här på Stockholms universitet innan jag åkte. Jag hade kontakt med tidigare studenter och PhD som hade åkt till olika länder innan mig. Det främsta tipset jag har är nog att det går inte att planera allting. Det kommer att bli fel, du kommer att önska att du hade planerat mer, men ja, det går inte alltid. Man måste lära sig att improvisera och släppa taget ibland också. Och ja, det är nog det främsta tipset. Och att gå ut och träffa så många människor som du kan och verkligen inte bara sitta och studera hela tiden utan även lära känna nya människor. För att det är kontakter som du kommer ha förmodligen resten av ditt liv.